Och vi ser då detta som gav 1-0 IFK Norrköping. Målet inprickat av Nikola Tkalcic. Sen i början av den andra halvleken kom ett nytt hörnmål. Den här gången Jon Gudny Fjölusson. Nyförvärvet satte pannan till. Otagbart för Olle Söderberg. Kalmar, de kom igen. Jagade reduceringsmål, men vilka lägen man brände. Antonsson här till exempel, som försöker glidtackla in bollen, men liksom hamnar lite ovanpå bollen istället. Och så hinner Johansson dit för att rensa undan. Och värre skulle det bli. Nouri till Ismael. Och kolla in starke Hedlund här vid bortre stolpen. Det är faktiskt osannolikt att han missar. De här bilderna kommer han att få leva med ett tag. Mål skulle komma för Kalmar. Och det var ett riktigt snyggt mål när Marcus Antonsson här ute gavs möjlighet att lätta in bollen högt i nättaket bakom David Mitov Nilsson. Och då var Kalmar tillbaka i matchen. Men Emir Kujovic drog ner rullgardinen med det här frisparksmålet fram till 3-1 Norrköping. Söderberg hinner inte ner på bollen. Och sen kvällens stora prestation, Kristoffer Telo. Ja, vad ska man säga om den prestationen? Hur snyggt som helst.